Det snäppades upp lite grann idag på träningen. Absolut. Skönt att få känna lite på varandra och bra tempo. Nu var det ju så också att Jan Andersson hade lite besök av landslagskollegor och sådär. Coacher från ungdomslandslagen och så vidare som stod publik. Man märkte att han var oerhört aktiv. Absolut, men jag tycker han har varit ganska aktiv så här i början. Det är bra för oss att lära känna han på det sättet och hur han är på planen. Så det är bara bra. Berätta om dina intryck då och hur ni har kommunicerat än så länge. Jättebra tycker jag. Bra förutsättningar för att få bra träningar och bra matcher. Lite mycket teori nu i början. Det är väl så att ta in allt och sen får man väl försöka göra så bra som möjligt på planen då. Men i det stora hela tycker jag att det är jättebra än så länge. Och hur känner du för egen del, formen? Nej, men den är väl helt okej. Man har varit lite ledig i december så det är klart att man inte är i toppform, men det vet väl de om. Så på så sätt så är det väl, det är bara att jobba på och sen kommer formen komma. Dina målsättningar med just den här turnén då? Lära mig mycket från hur de agerar och hur de vill tänka såklart. Och sen hoppas man få spela lite och göra bra träningar. Vad tror du om möjligheten att få spela första matchen nu? Det får vi se. Gör man bra träningar så ska man få spela. Sen är det alltid Janne som tar ut laget, så vi får se. Och hur bra var du idag? Sådär. Ja, men du har en dag på dig att övertyga honom. Exakt, absolut. Så det är bara att köra på.